Doktor, komm und geh, ich bin. Ja, er geht, Hey! Dai, ruolo il tasto, Ja, ja, ja.
Yeah!
Hey, listen, yeah. They're on you. You won! Come on! Yeah. Sit.
Äntligen! Jag tror att det är lite för varmt i alla fall.
Nej, står ju klar där. Han måste stå i mitten. Men han är ombytt. Han är ju ombytt. Nej, han var ombytt förut och det är så fel. Jävla tjafs alltså, ja, det är rätt, helt rätt. Nicka ihop. Nicka ihop med Simon, ingen skönt. Nej, de nickade, det var ju olyckshändelse. Ja. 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 Ja.
Du kan frispark på det där. Nej, det är bra. Vad tror du med den här? Kom igen! Kom! Hej! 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 Skynda! Vad kan man göra? Vad är det du? Stoppa. Du har blivit jävla chaka. Okej. Här. Vem var det? Jag ser inte vem. Målvakten sprang in i han. Ja, men vem var det som vart skadad? Max eller? Nej. Göran. Göran. Vem var det som? Det är hjärnskakning. Jag såg att han började skaka. Ja, det var så. Det är farligt. Det är ambulans. Det ja. Ska nästan ligga stilt när ambulansen kommer. Eller? Ja, ja. Ja, vi har stoppat den. Kom och jobba. Vi har stoppat till den här. Jag tror han krockade med egen målvakt. Ja, men jag såg att han började skaka, skaka efter. Det där tog illa. Hur många minuter är kvar? Domaren. Hur många minuter är kvar? 6-7 kanske eller? Ja, plus. Ja. Kanske minst 4. Ja. Det är 10 ungefär. 12. 10 minuter. Lite eller? Vänta. Nej, jag såg inte vem som hände var som skadade. Vem var som skadade? Jag måste ringa till vaktmästaren.
Ja, ja, jag vet att det. Magnus. Vem var det som blev skadad? Jag såg att han skakade efteråt, så jag vet inte om han fick det. Han fick det. Han fick det. Nej. Vänd! Etablera! Gör det lugnt! Håll boll! Bra! Sätta!
Vilket inspel. Fan också den här. Vilket inspel av Simon. Han visste nog inte redan vad. Jag såg inte vad som hände där efter. Var det Axel som var på bollen? Det blir lite för panik. Nej då, det är... med bollen nu. Hey!
marken då. Det är att kunna bakom, okej? Vi bakom det stolpen där. Alleka, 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 alleka. Orkar mig! Lugn, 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 lugn. Du har kort på dig. Få in den bara, få in den bara! Kom in! Lussa! Lussa! Kör, kör! Kör, kör! Vi bollar. Thank you.